försöker att äta mindre godis. Vilket mina kollegor runt bordet, framförallt Jörgen. Man blir påmind överallt. Jag hade en promenad med Jörgen här förra veckan. Vi gick ner på Söder och ner till Gamla stan och tog en kaffe. Och sen när jag gick hem, så efter han och jag gick åt olika håll, han gick hem en sväng innan matchen. Och jag gick hit tillbaka hit. Så jag gick förbi 5-6 ställen, så här Coop. Jag går in och köper godis. Nej, just det, jag ska inte äta godis. Ica, och där kan man ju köpa godis. Som ett barn. Jag brukar ställa fram här till de andra grabbarna. På den tiden när jag åt, vilket jag snart gör igen. Det här är ju någon sorts, jag vet inte om jag har sagt att jag ska hålla mig. Jag försöker hålla mig i januari. Men jag har det här har spruckit 2 gånger. När jag fyllde år tyckte man att då fick jag godis. Jag var tvungen att äta godis. Kan inte säga tack så mycket, så ska jag äta inte godis just nu. Yeah. Morgon. Morgon. Idag är jag som är movie star. Morgon, Shumi. Morgon, boys. AP. Lördagen, pratar om travtips, ringa runt till massa travtränare. Man får vara med varje lördag förmiddag, en världsmästare. Och kommer mest troligt säga upp sig ikväll när många miljoner har trillat in på kontot. Lördag eftermiddag, då är det tummen ner. Säger han, jag får jobba en vecka till. Stämmer det, AP? Ja. Men hoppet lever. Sista dagen på jobbet? Ja. Igen? Ja, du ser. Jag har man ju skit för sex i andra perioder en gång. Är du med och spelar trav med AP? Nej, för fan. Ingen i laget. Ingen. Pengar i sjön. Jag klarar inte av psykiskt att vara med grabbarna längre. Jag kommer in på något helt annat. Sjuk människa. Vem står det då? Svedda. Ja, du kan zooma in. Där har du lagets grövsta ben. Zooma dem en stund. Här. Ja, han har samlat ihop det. Här är de smalaste benen i omklädningsrummet. Smalaste anklarna i... Jag försöker prata hela tiden. Nu har du chansen. Jag blir så lätt censurerad. Det är jag ju inget problem att förstå. Du har ju som en pyjamas du går omkring igen. Va? Jag sov ju där hemma. Lagets pajas. Nu har ni sett den. Klassens clown. Gå in igen. Five minutes. Jag funderar med mina kollegor. Det är ju optional idag. Det är ju frivillig träning. Så kanske inte kommer någon på morgonen här. När man är ny i ett lag på något sätt, då måste man ju lära sig. En del vill inte ha. Så finns det finns i alla lag. Någon som, nej, jag vill inte höra det, men lite vidskepliga eller åt det hållet. Eller det bara stökar till i huvudet. Och en del är ju, om man pratar målskytte, så en del hamnar kanske inte i de lägena. Det är för sällan. De fokuserar kanske mer på andra saker. En del vill ha, en del söker upp, en del frågar och är jäkligt nyfikna. Jag vet inte om en del låtsas lyssna för att de var trevliga eller... Nej, men en del absolut. Sen är det de som eventuellt ska lägga straffar, de är kanske lite mer intresserade att höra vad man ska säga om motståndarens mål. Men ibland har man inte mycket att säga.
Och ibland har man ganska mycket att säga. Och ibland stämmer, ibland stämmer det inte. Sen är det inte att det alltid går att få de lägena som man kan utnyttja. Nu ska vi gå igenom förra matchen med Kari. We can go big screen. Fransson ner, Zachrisson. Ristola till Abbott och rymmer där. Ett bra spel utav hemmalaget och vilken möjlighet för Spencer Abbott. I like the patience here. Coming out. You see right away that he can't shoot, you turn around and you still stay on the skate and look at, I'm ready. I was ready to go down if you want time. So. Yeah. Yeah, but it's perfect. I stopped it because I saw that he's not doing it. That was for me, this is a really good example for patient, and you need patient. Coming out, if you go, yeah, you prepare to go. You spin around and then you go. Save of the day. And not on the back wheels, you're forward, pop the glove. You take it with the glove. And if you fall forward and pop the glove is in front of you, in front of the pad. Zachrisson som delar ut den tacklingen. Här Zachrisson med det läget som passar. Ritola som är mål! Och Leksand reducerar till 1-4. Mattias Ritola målskytt. Okej, in the best of worlds you want to stay here on the line. But because of the situation and this guy is behind you, I think it's a good position there. But from here, like exactly between all four hash marks, it's like the net is as big as possible for them. Can you see like our D try to help your blocker side? So you can go a little bit more glove side. It's hard to think that in under glove. It hits my side like that. But I think you're still aggressive. You are not on the back wheels, even if you have we have a turnover here. But I'm just like a little problem here. Is this glove is here. Saki do it really good here because he hold it from the beginning. It's a good game. Yep. Really good game. Still 3 points to us. Yep. Prepare. 10 minutes to ice. Five. Chop, chop. Det blir snyggare tv om man har byxorna åt rätt håll. Laddad, Mikko? Laddad? Jag är ju mickad idag. Exakt, det kan inte låta det bara rinna ut som vanligt. Ja. Ja, det hör ni. Vickan på frivillig, vad hänt? Jag är tydligen den som pratar mest i omklädningsrummet. Vad fan har du varit, Jörgen? Vad tror du var det? Kommunikationsavdelningen frågar vem som är först. Är du alltid först i omklädningsrummet? Då sa jag, ja för fan nej. Ja. Sen erkände jag att det faktiskt är du som är oftast först. Ska man slå Jörgen måste man stiga upp före tuppen. Krysset. Inget plexiglas på träningarna. Det är bara... Här sitter den. 1-0. Rämmen kommer ut imorgon eller idag? Ja, men vi tog lite lång tid där inne. Ja. Vi tog lite lång tid. Ja, ska vi samla ihop några? Ja, men han är rätt snabb på att byta omkring.
reportage här. Exakt. Nej, men vi hem hos Mikko är det. Hem hos Mikko är det. Han har en gång med Remme sen och sju måste jag. Remme kommer snart. Ska vi köra några? Eller vill ni vänta på? Vi sa ett liv utan poker. Jag är förvånad att du är här. Det är frivillig träning idag. Ja, bara ställa oss. På varsin sida. Du har lite tempo den här. Fan vad kul att vara hemma hos reportage. Ja. Fan, Hedman, det är starkt. Första träningen, blocker som är på en gång. Det där gillar jag. Eller är det första att gå upp foten? Är det första att gå upp foten? Nej, men vi tar en puck på den heller. Men det är original. Vadå? Den har värmt som den här. Nej, det här är inte den här. Jo, det är ingen skönt att spela. Du får ju sån där, du har aldrig varit i skottlinjen så att du vet ju inte det där, hur det, vad, att man behöver dem där. Det behövs ju ingen keeper om du ändå bara ska skjuta utanför. Bra, Kari. Guaranteed there's no shot, they're just gonna turn around and come back. So yeah, I just have to stay on the ball. Stay on the feet, stay, be patient. Nej, Tom. This is played like in a game. Pass and a shot. Tom, med den här energin som du har nu, jag har svårt att se att du inte gör typ 3 poäng ikväll. Du lär bli en 3 poäng ikväll, eller? Nej, jag får inte göra någonting egentligen. Nej, ja, okej. Ja. Nej, typ inte. Men jag ska nog inte tippa. Okej, nej, men vad det jag tänkte. Men jag gör gärna med. Ja, men han ska köra därför. Låt dem skjuta av sig så det blir lite mindre folk. I don't know how you like it, but I want to have like your toe box a little bit longer. I think it would be easier for you. The other way, it's you can maybe feel like your pad can twist. So it's the bad thing, but this is really good. Yeah. But if I compare with other goalies I work with, I can say you have a shorter one than the others. And that's why it's harder to find the toe box. It's easier to miss it if you have a shorter one. Done. Som Tom här, han gör ju som i det fall han spelar upp hit, men det spelar ingen roll. Och så får vi en, han går ju upp och tar hand, det är ingen fara. Sen blir det egentligen som att vi och Tom går in här nu. Men jag kan ju tycka att Garrison kan trycka till. Ja, absolut. Han kan inte, sen bara står och styr. Nej. Men så länge inte Tom kommer in så blir han tänker ju på han där borta ifall han får pucken och ska gå in. Då vill Garrison gå in. Ja, jag förstår det. Men om Garrison står kvar här och bara trycker till den, då kan inte han stå och styra. Nej. För nu får han ju... Men det är för bra, det är egentligen... Men det som påverkar det är frallan som skjuter och han som går in där. Men det blir bara tysta skott också. Ja. De måste ju kunna ta. Ja, ja. Ser backen in och tar den? Ja, tycker jag. Absolut. Och han tar hand och trycker till den. Lägger han hit, då får Tom att komma ut igen. Så. Då kommer ju mötas halvvägs. Och då kommer han också trycka tillbaka. Ja. Men då går backen in och försöker ta skott. Mike. Och den här spelaren går in och trycker bra. Den här. Eller? Ja. Så då är vi klar. Det låter ganska tydligt, det är så de ville ha det. Mm. Kolla, du pekar på när jag skriver upp ljudet. I och med att Valdell är med. Så sätter han med mannen. Och du kommer upp på deras 3, 5 och 3. 29, ja. Man kan spela 13, 17. Bara 3 stycken som ska köra 30. Har du berättat någonting för tittarna om pensionssparet och sådär nu när du tydligen är en lite äldre del av befolkningen? När man kommer på min sida nu, då slutar man pensionsspara. Nu börjar man bara ta ut. Okej. Ni är ju kvar på sparsidan. Ja, vi tänker långsiktigt. Långsiktigt. Mm. Gå inte och köpa och sälj. Nej, det är det jag menar. Ni har länge kvar. Ja. Jag tror att Jugga är först av oss och det femte sen. Är det det? När är det? April Håkansson. Nej. December. Jag känner lite äldre. Jag känner att det är lite närmare mitt på hela tiden. Ja. Man ska se upp mig i den speken, PK. Vad ser du?
de skjuter mycket. Varför ska vi släppa ett skott? Skulle de togskrina honom, då tar vi bara i båset. Då säger vi, okej, vi går tillbaka till Malin. De har scoutat. De har scoutat de här att de ska skjuta direkt. Och det kommer de göra mot oss också. Ja, de kommer ju säga att det här funkar. Och då sätter han pucken där istället. Är du med? Skillnaden istället, han håller där så det är tydligt att han ska skjuta. De här två likadana och de andra tre, då har han där. Och då börjar han pucka istället på ett helt annat sätt. Men vi måste göra jobbet på insidan med våra låga två. Vi måste vinna racet i mål. Alla ingångar, driva mål! Ta pucken till mål, driva på mål! Dit, hämta den lösa pucken i hörnen, använd backarna trian till målet igen. Det är spelet med puck vill jag ha. De är smala. De är jävligt smala när de är, ska man säga, forecheckar eller spelar försvarsspel i mittzon. Så ha bredd på forwards. Igår pratade jag om när våra backar kommer ner, scanna, spela back förbi. Våga häng med bortre forward brett. För de tjuvar in med sin bortre forecheck. De tänker att de ska in och glåa vår center med sin bortre forward. Spela förbi. Hänger ni med vad ute efter? Så att det är tydligt. Jag vill inte ha... Kommer Jeppe ner på den här pucken, eller du Öga, här. Och det är liksom, först på den pucken. Det måste vara en bortre för att kunna kliva ut där och veta att vi kan släppa den pucken där. Och så kan centern fortfarande spegla. Vill du ha den om det är lugnt? Ja, då vill du ha den. Men annars trycker vi, går ju centern emot. Och så går vi. Härifrån måste vi explodera. Det är klippet Isak gjorde, din klackspark där sena. Det är det jag är ute efter. Spela förbi. Det är tvåan trycker med och så går vi. Där är vi raka och blicksnabba. Där är tempohöjningen, där är farthöjningen. Då går vi. Då blir vi av med tre man som får checka bort dumt i deras lag. Så där är matchen. Matchen tror jag, vi möter tvåan i ligan. De har slagit ettan i ligan. De känner sig som ett topplag. Fan, ut och var framåtlutade och ta matchen till dem. Sätt ner pucken första fem. Tekin vinner. Ettan tacklar. Tvåan upp, trean in i mitten. Backarna gapar. Luta oss framåt. Var kaxiga. Vi kommer kunna vara framåtlutade om vi alltid vet att pucken går framåt när vi inte är fem, eller osäkra. Så vi inte chansar. Sätt den framåt. Kan vi trycka upp laget hela tiden. Kan vara backa fylla med anfallen. Då kommer vi vara grymma. Den här klacken, Henke, de vill ha dig smatska på. Är ni med? Måste in i köttet då. Norell, in och tackla, göra klart. Direkt stenhårt från start. Sen lirar vi. Är vi med, boys? Vi vinner tävling idag, vi vinner matchen. Okej? Okay? Kör vi! Ja. Jo, mina damer och herrar, då har det blivit dags att presentera Djurgårdens line-up. Och vi börjar i mål där vi har nummer 89, Niklas Svedberg. Näsrädda. Bra save, Hugga. Kan sparka med sig den, söker Dick Axelsson. Jag skulle inte säga det. Jag tycker han ändå är så pass rutinerad. Jag tycker han gör många bra grejer. Jag ska lägga skottet och sen bara snabbt. För att sätta en... Det han släpper nästan ingenting igenom sig. Han är väldigt tät. Men han är i grunden en väldigt blockande målvakt. Ja. Så vilket när han släpper in öga mot öga så är det att han öppnar. Att han inte hinner med. Man gör snabba rörelsen och flyttar målet för. Ja, åker in så här. Han flippar upp den i krysset. Den tror jag funkar. Ja. Den, på den sidan. Så.
Och så här. Ja, exakt, exakt. Man kan sparka med sig den, söker Dick Axelsson, hittar Axelsson för friläge mot Fors. Oj, ett av Djurgården! Den klassiska vispen! Både den som söker lite olika, men jag gillar även den där, när klubben gick upp. Man ser inte på ja, men han... Dick Axelsson. Axelsson möter Berg, spelar för Bergfors. En suverän framspelning av Dick Axelsson. Det är Niklas Bergfors som står där, som han ju så ofta gör. Inte riktigt det vi kanske vill ha. Vi ska dra lite mer fysiskt och få lite mer så fast med våra forechecks lite grann. Jag tycker inte vi hinner inte riktigt till. Det gör de bra. Man vill ju i andra perioden kunna komma in, få lite fast, få lite rull och sen kan man byta ut. Om det kanske har gått lite tag innan. Då får min flärsa spelare mot deras klättar kunna fortsätta gnubba tills man får en, man kommer till ett bra läge. Bra matcha. Kan inte bara åka iväg och lämna. Han skulle inte, han skulle bara igenom, för han åkte ut. Han åkte inte, man gick mot utgång men åkte igen ut för att. Något speciellt som ska tänkas på i tredje nu. Jag vill se korta byten. Så vill vi in på face och skymma lite grann. Det är riktigt vad det är. Henrik Eriksson kull. Här kommer William Eklund. Tom Nilsson förstyr in mål! Henrik Eriksson styr in 2-0 för Djurgården. Det var dit du skulle. Rissanen som man mönstrar som backar. Med några få undantag och här är ett jätteläge och pucken i mål för Jonathan Andersson. Som gör sitt första mål för säsongen när han reducerar till 2-1. Teori när man ska ta den. Så du kan komma. Man ska påkör den. Lägger den för Dick Axelsson. Spelar vidare för Henrik Eriksson. Och Djurgården tar 3-1. Går det. Kom igen. Tar den och returen går upp för tom kasse och ytterligare ett Djurgårdsmål. Roligt när man vinner i hockey. När man förlorar kan man fundera på vad man håller på, men det här är det skönt att vinna. Hade du en egen kamera nu? Ja. Du har kvar den. Det här kommer den. Cam, ja. Vi ska spela Mikkos hemmaserie här nu. Det är Cam on. Han följer med nästa match. Han beter sig på kameran. Inte som vanligt. Kör en
Jag är besviken med Trots. Han är här. Är det någon som ska gratuleras här inne så är det han som ska bli farsa snart. Han är fan den bäst i världen. Good job, good win. Great team effort, good job, Sveta. I will give this to William, first point.